Välj tre på varandra följande positiva tal. Beräkna produkten av talen. Så har vi 5, 6, 7. Produkten av den. Så 5 multiplicerar med 6 multiplicerar med 7. Så har vi 30 multiplicerar med 7. Där har vi 210. Beräkna skillnaden mellan det mellersta talet upphöjt till 3 och det mellersta talet. Okej, mellersta talet upphöjt till 3 och 6 då. Så har vi, om vi faktoriserar den så har vi 6 multiplicerat med 6 upphöjt till 2, subtraherar med 1. Så har vi 6, 36 subtraherar med 1. Så har vi 6 multiplicerat med 35. Då får vi också 210 som ni ser där. Därför att 7 gånger 5 är ju 35 och sen multiplicerar med 6 är 210. Upprepa A med tre nya tal så har vi kan börja med 6, 7, 8. Så får vi 5, 6 multiplicerar med 7 multiplicerar med 8. Så har vi 6 multiplicerar med 7 multiplicerar med 8. Då får vi 336. Så om vi har 7 upphöjt till 3 subtraherar med 7 så får vi 7 och sen 7 upphöjt till 2 subtraherar med 1. Därför det är 7 gånger 1 då. Då har vi 7 multiplicerar med 49 minus 1 är 48. Så du vet att 6 gånger 8 är 48. Så har vi 336 också. Så nu ska vi titta på det mellersta tal. Var x och visa att sambandet alltid gäller för tre på varandra följande tal. Så mellersta är ju x. Den första är ju x subtraherat med 1. Den tredje är ju x adderat med 1. Så om vi skulle multiplicera allt den här så har vi x subtraherat med 1 multiplicerat med x. Vi kan börja med den. Vad händer där? Då har vi x multiplicerat med x, så är det x upphöjt till 2. Och sen x multiplicerat med negativ 1 är det negativ x. Så har vi x upphöjt till 2 subtraherat med x. Och sen har vi x adderat med 1. Så börjar vi med x då. Upphöjt till 2 så har vi x upphöjt till 3. Och sen har vi adderat med x upphöjt till 2. Och sen subtraherar med x upphöjt till 2. Och sen subtraherar med x. Så får vi de här i mellersta. X upphöjt till 2 blir 0. Så har vi x upphöjt till 3 minus x. Om vi följer den andra punkten här nu så har vi det mellersta är ju x upphöjt till 3 subtraherar med x. Så vet vi att de har samma resultat.